vinklar. Men den här är naturligtvis inte så gammal ur den aspekten. Men ändå är det ganska gammal. På den tiden var jag ute i parkerna och sådär och spelade, så då skrek människor ofta, begärde att vi skulle spela just den här sången. Och då brukade jag svara att ring veterinären då. Och grön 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 och gr
Mm-hmm.